Nu ska vi göra ett besök på landets enda motorsportklubb för funktionshindrade. I vår reportageserie Hela Sverige så har Frida Nordstrand besökt Kumla för att se hur snabba bilar bidrar till gemenskap och utveckling. Tror jag att vi ska in här faktiskt. Kan det vara så? Alltså, under mina år som sportjournalist har jag jobbat ganska mycket med motorsport. Och det har varit STCC, Speedway och framförallt då motorsportens kungaklass, Formel 1. Och nu är vi i Kumla. Och härifrån kommer Sveriges enda Formel 1-förare just nu, Marcus Ericsson. Men det är inte därför jag är här. Jag är här för att här finns också Sveriges enda motorsportsklubb för funktionshindrade. Det började 1997. Över en natt så kom jag på att varför kan inte funktionsnedsatta få köra bil? För idag finns det ju ingen chans för vissa att ta ett körkort av de här som är här. Några kanske, men inte alla. Och på den vägen är det att vi byggde en bil i mitt garage hemma och sen hade vi ingen bana att köra, så vi fick köra för en motorklubb som heter Hallsbergs motorklubb i några år. Och sen flyttade vi över hit och började bygga det här som var klart 2008. Så vi var väl en 15-20 medlemmar då på den tiden. Idag är vi 47 medlemmar plus alla runt omkring, så är vi en 70-80 stycken. Men hur kom du på det över en natt? Liksom? Var kom idén ifrån? Jag är själv skadad i trafikolyckor och själv kört lite folkrace och sånt där. Så att det, men man är ju mån om, alla gillar ju att köra bil, både tjejer som killar. Det är ju något häftigt alltså. Du var själv med om en bilolycka? Ja, en svår trafikolycka 81. Då var det rätt så illa att jag inte skulle komma tillbaka till normalt liv. Sen skadade jag mig tyvärr, var påkörd 92 också. Så att... Det var det, på den vägen jag inte kunde jobba fullt ut kan man säga på mitt andra yrke som jag hade. Jag var ju, för det första var jag ju i byggnadsbranschen. Sen gick jag över och jobbade som behandlingsassistent på Skogaholm, Stockholms stad. Men efter 92 fick jag gå ner till halvtid, så jag jobbar nu och Kumla kommun sen 1994 började jag på kommun. Som fritidskonsulent för funktionsnedsatt. Att vara funktionsnedsatt är att ha en nedsatt förmåga att fungera fysiskt, psykiskt eller intellektuellt. Runt 15% uppger att de har någon funktionsnedsättning. Vanligast är en nedsatt rörelseförmåga, men också till exempel astma och allergi räknas som funktionsnedsättningar. 130 000 personer använder rullstol. Ungefär 40 000 personer har diagnosen utvecklingsstörning. 15 000 personer är döva. 10 000 är gravt synskadade eller blinda. Den här gruppen rör sig mindre än övriga befolkningen och mår sämre både fysiskt och psykiskt. Endast 4-12% idrottar. Och utbildningsnivån är lägre än i befolkningen totalt. Personer med funktionsnedsättning kan få stöd av staten eller sin hemkommun för att leva ett gott och självständigt liv. Vad betyder det för dem att få göra det här? Ja, jättemycket. För det första är det sociala kontakter. Det är ju inte bara att köra bil. Det är att träffas,
prata runt lite, diskutera. Och det viktigaste är ju att man ska ju aldrig bara när de kommer att i grupp säga hej, är ni här, välkomna. För det är alltid någon som känner sig undan. Utan jag räknar, varje person som kommer så pratar man om hur är det och sådär. Så det gäller att se alla. Ja, alla liksom. Får chansen att se. Mm. Vad betyder det för dig att se dem så här? Ja, det betyder jättemycket, för annars skulle jag inte orka hålla på. Mm. Det är ju ideellt också på kvällar. Och det är ju inte bara på jobbets vägnar. Mm. Jag tycker om att gå på folkrids för att då får man mer fart. Ja, jag är orolig för att jag fyller år idag. Ja, du fyller år idag? Ja. Hur gick det att köra idag? Bra. Berätta. Det var roligt, det var väldigt stabil. Tobbe, har du kört den eller? Nej, jag tror. Berätta, är du nervös? Ja, lite. Gick det fort? Ja. Var du snabbast av alla eller? Vad är det som är roligast med att vara här? Köra med bilarna. Jag är intresserad att vi får köra under bilarna. Vad är roligast då? Träffa kompisen var där uppe, Mika. Blir det hamburgare idag? Ja, det är gott. Hur har du det där? Ja, där nerifrån. Well. Och sen ska han sitta längst ner. Sen tar du en, tar de här nedre först. Och så spänner ni åt ordentligt så du sitter fast ordentligt. Hur kom du hit från början då? Hur började det för dig? Det började med att jag kände Jens lite grann. Och då drev jag en daglig verksamhet här i Kumla kommun med ett par grabbar. Och när föreningen fick pengar av Arvsfonden till att bygga det här huset då, så diskuterade vi om att vi skulle kunna engagera daglig verksamhet till att hjälpa till att bygga. Och då startade 2013 med att jag hade 8 grabbar med varje dag och vi byggde upp det här huset tillsammans med andra aktörer självklart. Då. Vad representerar det för dig då? Alltså glädje, alltså ändå kunna, alltså föreningen som sådan är så unik och ändå kan ja, men erbjuda personerna att faktiskt kunna köra en bil tillsammans med en instruktör och självklart, men ändå kunna sitta framför mig i ratten och ha kontrollen. Det är otroligt mycket glädje som man ser när grupper utifrån kommer hit och får köra och man flyger ut i bilen och tycker det är så fruktansvärt roligt. Från att gå från att vara väldigt nervös och så får man liksom trigga lite grann till att ja, men köra ett varv då, lite saktare och sen vågar man mer och mer. Och det är en otrolig känsla. Där. Nu kör vi vi kör 3 varv där nere. Jag tror vi ska åka. Vi kör rakt fram. Kör vi höger. Och så åker vi ner, ända ner. Ja. Vi ser hur banan ser ut där nere. Så här åker vi, så vänder vi runt här. Vi åker hela banan idag. Ja. Och så kör vi 2 varv. Ja. Till att börja med. Så får alla köra. Ja. Låter det okej? Okay? Ja. Sitter du bra? Så du sitter bra? Ja, jag sitter bra. Du når pedaler? Ja. Sen är ju det här, det är en automat, det vet du. Ja. Gas och broms. Ja. Så lägger jag i driven och så åker vi. Ja. 2 varv. Ja. Okej. Okay. Nu kör du rakt fram och ut höger. Ja, bra Robin. Sen går vi ut höger. Han går från skrivet, så det är bara att testa. Lottar du? Bra. Sen kör vi ner och kör stora kurvan. Ja. Går vi ner och kör stora kurvan. Ända ner. Och vi ser hur det ser ut där nere. Jag vet ju. Bra. Och sen går vi ner. Ta det lite långt. Ja, det är bra. Bra. Sen går vi ut och så kör vi. Ja, håll. Lägg på här du. Bra. Ja! Hur kul var inte det där då? Va? Det var jättekul. Vilken var det. Fart. Berätta, vad hände? Det bara spruta grus. Ja, det bara spruta grus gjorde det. Ja. Du trampade verkligen gasen i botten? Ja, det gjorde jag. Berätta då. Jag trampade platten i matten och det gick jättefort gjorde det. Ja, verkligen. Vilken grej. Vad betyder det för de som är här då, att göra det här? Jag tror det betyder väldigt, väldigt, väldigt mycket. Det gör det absolut. Att ändå ha en sån här pass unik
möjlighet att komma hit och kunna köra bil. Det tror jag är otroligt stort för de här personerna. Har man sett hur de har utvecklats som personer också, inte bara som förare? Ja, men absolut. Det gör man ju, den sociala biten tycker jag att man kanske sätter sig när man har kört, att man samtalar med några kompisar som är här. Och, så jag tror det utvecklar sig på mer plan än bara körandet, det tror jag.